Hej allihopa och välkommen till en ny video. Idag hade jag tänkt att göra en jättespännande video. Så idag så kör vi en Shein haul. Jag har aldrig beställt därifrån tidigare, men jag tänkte att jag kan lika gärna testa i en video. Och så har jag, tror jag, tagit ganska mycket i höstplagg. Eller ja, alltså testa sån här ganska mycket som är trendigt nu just i alla fall. Testar trendiga kläder för ett mycket billigare pris typ. Så jag tycker helt enkelt att vi direkt hugger in och öppnar paketet. Alltså ni ska veta, alltså det här, alltså det finns mycket i den här. Alltså jag som betalar över 100 euro för det här. Alltså det är som 3 kilo här. Så det är som fått in mycket i bara ett så här litet paket ändå. Okej, så som ni ser här är det ganska mycket plagg. Vi ska se nu. Får jag typ knappt ut härifrån. Okej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 och 10. Så, 10 plagg. Okej, så vi börjar med den här. Så man får då allting som ni såg i sån här jättefina söta påsar. Alltså det är faktiskt riktigt bra att inte allt bara är huller och buller. Så riktigt nice. Det kan man ju som använda om till saker och ting. Okej, så första plagget ser då ut så här. Det är bara en sån här basic topp. Och här ser ni då materialet. Men jo, alltså jag har ingen sån här basic. Så jag tänkte att varför inte. Så jag tänker helt enkelt att jag testar den här på. Så får vi se hur den ser ut på. Och alltså den ser lite genomskinlig ut nu just. Men vi får helt enkelt se. Så här ser då första plagget ut på. Och alltså gud. Jag ska vända ner så ni får se. Alltså jag blev riktigt positivt överraskad. Nej, alltså man ser ju inte igenom. Nej men alltså wow. Och så här ser den då bak till ut. Alltså den här var ju shit nice. Nej men alltså shit snygg. Och den var som perfekt längd också. Jag har som ett par kostymbyxor nu just. Och det är liksom perfekt längd för det. Jag tänker att ni får se det i den här spegeln också. Alla plagg. Så ni får se som så här på en helhetsbild. Hur det liksom ser ut på. Jag tycker att det blir bra att se ifrån. Båda olika vinklarna. Men det kommer ju som tyvärr vara kaos här i bakgrunden. För det är här jag liksom filmar det här andra. Så sorry för det. Men ja, alltså gud. Första plagget är skitbra i alla fall. Alltså, nej men alltså ser ni den här outfiten bara. Alltså wow. Och det är som så här jätteskönt och töjbart material. Men jag måste också bara säga att alltså man ska vara noggrann när man beställer därifrån. För att jag har liksom kollat. På de flesta plaggen. Liksom recensionerna. För man kan ju som se det. De flesta har. Så jag har som försökt göra det så säkert som möjligt. Och se vad andra har tyckt och tänkt. Och sen därifrån liksom tagit. Ifall mycket folk har tyckt att det har varit bra. Så att ja, heads up då. Ni som tänker beställa därifrån. Så att, alltså det är ju absolut inte så att det alltid är bra där. Jag tänker ifall det liksom skulle vara så att de flesta här är bra. Man måste verkligen dubbelkolla. För att alltså vissa saker kan ju vara helt åt skogen. Men den här så såg jag att hade ganska mycket bra recensioner. Och jag såg liksom bilder. Och då var det faktiskt riktigt bra. Men nu kör vi till nästa plagg. Så nästa plagg jag tänker kör på. Blir då det här. Och här inne så hittar vi den här. Okej, den här ser väldigt stor ut. Så jag vet inte riktigt hur det kommer bli. Jag har den i, okej, jag har den i S. Men vissa saker så är också som sådär att det går bara i S. Alltså som ganska mycket är bara typ SML. Men den här var i XS. Men den passar verkligen perfekt. Så att ja. Men jag tycker helt enkelt att vi sätter den här på. Okej. Så här ser den då ut på. Jag tänker att jag tar lite längre ner. Ja. Den ser då ut så här. Ni ser att den är väldigt stor ändå. Den ska ha fått vara verkligen mindre. För att nu är den jättestor och kan showa off väldigt mycket. Det skulle ju verkligen ha varit bättre ifall jag skulle ha haft den här XS då. Alltså folk har ju också sån här toppar som är så här. Så det kan man ju lätt ha under. Eller så har man en bralette, typ en svart bralette. Så syns den lite som sådär. Och sen speciellt här också så ser man ju braletten då. Alltså det skulle ju passa också jättebra. Men jag tänker att ni får se den från andra vinkeln. Ja, så här ser den då ut. Ja, ni kanske ser bättre här att den är
stor, men kanske man kan krympa den i tvätten eller något sånt där. Annars så skulle den ju vara riktigt nice. Så det är i alla fall den här toppen. Jag tänker att jag kan ta topparna nu på samma gång, för nu har jag ändå ett par passande byxor som liksom passar till alla toppar, typ, för det är svarta. Så jag tänker vi kör på det. Men så nu tar vi den här. Så här. Oh my god. Men gud vad mjukt material. Men shit. Se, så här ser den då ut. Alltså ifall ni har sett min NAKD-hal. Så säljer jag hem en sån här vit. Men så jag testar på en lila. Men jag tycker vi helt enkelt lägger den på. Okej, så fast den såg ut att vara jätteliten i början. Eller alltså när jag visar upp den. Så är den faktiskt ganska stor. Alltså, eller inte stor. Men alltså den är som jätte... töjbar. Alltså ni ser. Som här också. Alltså den sitter ju som inte helt tight. Eller alltså den sitter ju mot, men ja, alltså jag tror att ni kanske, eller hoppeligen så ser ni vad jag menar. Den är som, jag vet inte, som här. Ja, och där. Ja, jag vet inte. Men ja, jag har ju ingen BH under nu just, men det kanske hjälper, jag vet inte riktigt. Men det var som samma sak med den där vita från NAKD också. Så den var jättetöjbar helt mitt i allt. Alltså jag gillar som längden. Den är som perfekt längd. Precis ovanför byxorna. Men ja, alltså jag är ändå jättenöjd med den. Men ja, alltså den var också som, alltså det är som jättemjukt material. Alltså den här var faktiskt, alltså helt sjukt mjuk. Man kan ju som ta upp knapp. Bara hoppas jag får upp här nu. Ta upp nu, ja. Jag orkar inte ta upp nu. Men man kan ju troligtvis göra det. Så att ja, en helt vanlig sån här. Shit nice. Okej, så till näst så kör jag på den här. Ja, det här är en likadan då som den där förra jag visade. En likadan i svart, så jag gissar den kommer vara lite stor den också. Vi testar den på. Den kanske är annorlunda fast det är en exakt likadan jag köpt. Ja, så den ser då exakt likadan ut. Alltså längden är ju faktiskt bra. Alltså den är ju som ändå riktigt nice. Alltså jag är ändå glad att jag tog den i svart också, för att nu har jag ganska mycket i lila och jag använder ju mest typ svart och sånt där. Så att den här var faktiskt riktigt cool. Den här skulle ju vara nice typ festtopp. Men ja, som sagt så går det ju att man har typ en vit under här. Eller bralette. Typ den här så skulle passa perfekt med en svart bralette. Alltså det här skulle ju egentligen passa nog. Alltså, ifall you want to go all black, nej, men riktigt bra festoutfit i så fall. Ja, men jag är faktiskt riktigt nöjd med den här också. Så till näst så tycker jag att vi kör på den här. Och den här var jag sjukt taggad på. Så det är då en sån här jacka. Oh my god. Oh shit. Alltså, jag har så länge velat ha en sån här. Och alltså, jag hade beställt den från Boohoo. Men den var alldeles för liten. Så den här, vänta, har jag? Ja, jag vet inte vilken storlek det var. Jag tror det var S eller någonting. Alltså jag tog en större i alla fall än vad jag brukar ha. För att den ska vara lite mer oversized. Nej men alltså, oj. Shit, vänta, vi ska se nu. Jag tänker att jag backar lite. Men alltså, oj. Nu är det ju ganska öppet här när den här också är öppen. Ska vara bättre med den där vita toppen egentligen. Men, alltså... jag vet inte om ni ser hur långt den går. Ja, nu ser ni. Alltså den var riktigt snygg. Den är ju inte som jättetjock då. Men den är ju nog lite tjockare i alla fall. Så att här i ändan så ser det i alla fall ut så här. Det är som räfflat där. Och så har den någon fake knapp här. Jag vet inte. Men det är som nice för att den är som stor. Och sen går den ihop där. Så det blir som större, lite större armar. Sen har det sån här fake fickor här. Så det är som inte ens någonting knappen är fast i. Men det ser ut som en ficka-ish. Men ja, och sen så här i nere så är det också sån här. Men alltså den här var riktigt snygg. Går det så här? Ja. Så har den en söm där i alla fall. Vi ska få se helheten. Jo, men så här ser den då ut. Alltså wow. Nej men alltså riktigt, riktigt nice. Wow. Den kostar ju typ 20 euro eller något sånt där. Nej men alltså jag tycker verkligen om det här mönstret på liksom en jacka.
ganska. Och sen så tycker jag också det är snyggt. Eller i alla fall då jag hade ljusare hår. Nu har det ju gått yellow deluxe. Men då det var lite kallare och sådär. Så var det riktigt snyggt. Men det blir ju sen snyggt. Och man är brunett. Alltså gud, kan jag sluta tala med. Men alltså jag älskar verkligen. Alltså nej, det här var riktigt, riktigt snyggt. Nu börjar det dock bli lite kallt för det här. Så det här ska ha varit lite bättre ifall det ska ha varit typ en månad, två månader sen. Men det finns ju alltid en ny höst nästa år. Men ja, helt enkelt den här. Och sen till näst så kan vi köra på den här. Så det är det enda jag då har köpt som inte ett klädesplagg. Ja, så det är då en väska. Ja, shit, jag bara, var är det här bandet? Så ska jag lägga på det då. Okej, så den ser då helt enkelt ut så här. Alltså först, till första sidan är nu ganska så här plastig ut. Men jag tänker att om man använder den ett tag så börjar den som ta sin rätta form. För nu har den ju som luggit i paket ett tag så att den är ju som, den har ju som skrutta till sig lite. Men annars så var det faktiskt riktigt snyggt. Alltså jag har ju den här från förr. Nu har jag massa grejer i, men ni ser, alltså det är som en likadan. Fast den är som i matt svart och sådär. Och bara basic. Så jag tänkte att det skulle vara lite coolare med sån här mönster. Och lite glansigare. Blir liksom snyggare fest väska. Sen är det ju också bra ifall man skulle råka tappa bort den. Så är det som inte en så stor förlust om man säger så. Men ja, riktigt bra längd. Perfekt. Kanske lite större. Ja. Jo, den är nog större än den här jag har haft tidigare. Men gör det som så jättemycket. Men den är som jättesmal egentligen. Så att man kanske inte får så jättemycket i. Men ja, så ni ser. Den är ju ändå relativt stor. Ja, helt enkelt den här. Oh shit, just ja. Vi tar den här till nästa också. Den till jacka. Just ja. Åh. Ja, alltså det luktar inte så farligt, men det luktar fortfarande. Ah, okej, okay, kanske lite värre nu. Det tar väl sig, men ja, den ser i alla fall ut så här. Det är då helt enkelt bara en sån här vanlig lädertröja. Egentligen hade jag tänkt ta en annan som var så här en lädertröja, men man kunde också knyta ifall man ville. Men den tog slut just när jag skulle betala, så att det var synd. Men den här blir nog riktigt bra, hoppas jag. Så jag tycker helt enkelt att vi lägger på den. Alltså nu börjar det typ lukt ännu mer också. Lite konstig lukt. Den här har jag i alla fall storlek XS 34. Men jag kan kanske se jackan här. Vilken storlek det var. Storlek S 36. Ja. Okej. Okay. Ja. Alltså, den är ju egentligen så som det ska vara nu. Ja, alltså inte har jag ju som direkt någon klag på. Vi tar andra stället. Så här ser den då ut. Men alltså det är nog snyggt ändå. Alltså som att ha så här bara. Nu kanske ni inte ser så jättebra när jag har svarta byxor och svart tröja under. Men ja, alltså det är så snyggt när man har så här blont hår till leder. Men ja, så här ser den då helt enkelt ut. Näst så tänker jag att vi kör på det här. Men jag tänkte att jag skulle testa mig på ett par byxor. Och ja, oj. Jag har i storlek 34 XS. Så det ser ut så här. Så det ska då vara ett par raka jeans. Så vi ska se helt enkelt hur de sitter på. Okej, okay, så här ser de då ut. Självklart är de alltid långa för mig. Men alltså, de är lite för stora. Alltså som verkligen för stora, för det är som stora här också. Men det kan ju vara snyggt i och för sig. Så också. Men jag skulle verkligen behöva typ sy in de. Men alltså, jag gillar ändå att de är så stora.
Alltså som med den här toppen är det ju nice. Men alltså man känner ju att de verkligen är billiga. Alltså liksom den här knappen var till och med jättekonstig. Jag vet inte, alltså jag har aldrig sett någon knapp göra något liknande. Alltså jag vet inte hur jag ska förklara. Ja, jag vet inte. Så, alltså det blir ju fult med bälte. Alltså i så fall måste jag verkligen sy in det. Men det är faktiskt ganska svårt ändå då de är så stora överallt. Det är som inte bara midjan. Så vad ska jag behöva göra allt det här? Naja, ja. Det här i alla fall. Okej, så nästa plagg är då också ett par byxor. Vi får ju hoppas på att de hennan sitter lite bättre eller som mindre i storleken. Det här är då i XS då också. Ja, alltså nej om de här också är för stora. Men det ser nästan lite mindre ut i midjan. Jag vet inte. Alltså I really really hope. Fitsi, det här ser lika stort ut här. Okej, så här ser då de hennan byxorna ut. Alltså de satt ju bättre i midjan här i alla fall. Alltså de gick som inåt i midjan. Men de är väldigt så här oversized. Och alltså jag måste bara säga att jag är liksom 159 cm och är väldigt liten. Så att alltså det här med storlekarna är ju bara att jag är för liten. Alltså jag är typ för liten för Shein för att typ allt är för stort egentligen. För jackorna skulle egentligen vara för stora ifall jag skulle vilja ha att de skulle sitta tight. Men nu vill jag ju ha det att det är löst. Men alltså se här. Nej men alltså tjena. Nej men alltså. Ni ser ju att det är som för stort här så det blir som en jäkla, jag vet inte. Men hallå. Ja, men som ni ser så har de sån här slitningar. Ena på låret och andra på knät. Så att det är väldigt snyggt ändå. Alltså jag tror att jag skulle det hennan ta upp det lite. Nu här i mitten typ ish. Vi klipper sådär. Hoppa. Så tar jag här några också. Så, oj det är. Vet du vad skit. Yep. Så. Nu är i alla fall hålen lite mer öppnade. Alltså jag tror nog att jag kommer använda i hennan. Det är dock lite synd att det är som sådär här. Men shit happens, det får nu vara så. För att de hennan är ju som, går ju så här rakt då. Och det är som perfekt längd för mig. Som ni ser, alltså. När man har sån så här sneakers så kommer det vara skitsnyggt. Nej men alltså det här kommer vara skitsnyggt. Alltså det satt ju faktiskt riktigt bra i röven ändå. Nej men det händer om man nog riktig winner. Nej men gud. Han där lederjackan hade ju ett band. Aha ja, vänt. Vi måste ju verkligen testa det nu på nytt. Måste ju testa och se hur det blir med den här. Jag tror inte den hade någon fick. Eller sån där grejer man lägger i. Nej. Det var att lägga då ovanpå. Så där. Ja. Alltså. Nej men gud. Wow. Nej men alltså ser ni hörni. Jag har ju hittat outfiten. Nej men alltså. Wow. De hennan två passar ju verkligen jättebra ihop. Och de hennan gjorde ju som en helt annan effekt. Nej men alltså de hennan. Oj oj oj. Och sen till sist så kör vi det sista klädesplagget som verkligen inte är ett höstigt plagg säger jag bara. Alltså det är då en sommarklänning. Och ja, det är med det hennan populära mönstret som varenda människa på den här planeten ville ha den här sommaren. Nej men alltså, ja, eller typ, ja, det liknar i alla fall det. Det blir svårt att förklara den här, men alltså ser i alla fall så här och sen så har den som en slit här. Nej men alltså den här kommer vara så fin. Men frågan är ju bara ifall den kommer passa. Åh shit. Aj. Om den är för stor nu. Alltså nej då gråter jag. Nej men så nu byter vi helt enkelt om till den. Nej men alltså se så söt hörni. Alltså nej men gud vilken klänning. Alltså wow. Nej men alltså ni ser ju hur fin den är. Nej men alltså wow. Och den var faktiskt, ja men alltså den var faktiskt riktigt bra. Den var kanske lite stor, eller den skulle jag fått varit liksom så här mycket tajtare. Så skulle den alltså suttit väldigt, väldigt, väldigt mycket bättre. Men alltså,
Alltså det går ju nog. I så fall så kan jag ju göra någonting i midjan. Ha någonting där om jag skulle vilja det. Och sen dessutom så blir den lite stor liksom här. För jag tänkte, alltså man kan ju ha den utan BH och sådär. Men alltså ifall den ska vara riktigt tight så skulle den ha gått i alla fall så här. Ja, så nu går den liksom lite så här. Men det var fortfarande riktigt snyggt. Alltså det blev som riktigt nice. Puffarna då, nej men alltså det var så söt. Och så sliten där då. Ja, den är bara på ena sidan då. Nej men alltså wow. Alltså den här kommer jag ha mycket användning för nästa sommar. För den är som såhär jätteflowy. Så den är jätteskön att ha också. Ja men hörni, då var alla pluggen visade. Så ja, det tog ändå ett litet tag. Så hoppas ni orkar se till slutet. Men ja, så att det här var då helt enkelt den här Shein-halen. Gilla ifall ni skulle vilja ha fler sån här videos där jag testar. Från olika företag. Typ Saful eller något sånt där. Men ja, så som sagt, ifall ni tänker beställa därifrån, var verkligen noga. Och kolla liksom på recensioner på hur andra har tyckt att plagga varit. För att då är det liksom större chans att ni får det ni verkligen söker efter och vill ha. Eller liksom så här. Det ni tror att ni kommer få, så får ni. Så ja, men jag var väldigt nöjd med den här halen. Alla plagg var riktigt, riktigt nice. Förutom typ byxorna blev lite konstiga. Eller det var lite för stort för mig i alla fall. Men ja, så det här var då den här videon. Hoppas verkligen ni gillar den. Ifall ni är ny på min kanal så får ni jättegärna prenumerera. För jag laddar upp ganska ofta nu för tiden. Så ja, prenumerera och lägg på notiserna så att ni får se varje video som läggs upp. Så ja. Men hoppas ni gillar den här videon så syns vi i nästa. Hej då!